ni så mycket att ni är på min kanal. God jul, jag hoppas att ni har haft en bra julafton, eller också en bra jul. Och som ni kanske vet så har jag ju haft Rituals kalender i år, alltså öppnat varje dag fram till julafton. För er som hängt med på Instagram så har jag öppnat varje lucka fram till julafton då, alltså varje, alltså på Instagram storyn. Och jag hoppas att jag har tyckt att det var roligt, men då har jag liksom bara filmat för varje lucka, om man kanske har missat någon lucka så... Ja, men i alla fall, idag, för er som inte följer mig på Instagram, fan ni är supersöjta där. För er som har missat då på Instagram, så tänkte jag att då kommer jag visa vad man då fick i den här Rituals-kalendern. Och det är alltså 24 stycken produkter, och jag kan säga så här, jag är väldigt nöjd över den här kalendern. Men det är väldigt mycket roliga produkter, så tänkte jag att jag ska visa alla dessa produkter i den här videon. Så jag sätter igång direkt. Och sen vill jag också säga innan vi börjar att glöm inte att prenumerera på kanalen så att inte missa någonting. Och om jag når 2000 prenumeranter innan året är slut, för det är liksom mitt mål, så kommer jag att göra en extra stor giveaway. Så att ni vill verkligen inte missa den här chansen nu. Så in och prenumerera, det är ungefär 70 prenumeranter kvar. Ni vill inte missa chansen, I promise. Och sen glöm som sagt inte att följa mig på Instagram, för att ni vill inte heller missa någonting där. För där är liksom... Om ni missat att jag lagt upp någonting på YouTube så brukar jag alltid påminna på Instagram. Och sen så lägger jag upp massa skönhetsbilder och sånt där. Men nu tycker jag att jag ska sätta igång. Då har man fått, någonting som man fick varje söndag är ett ljus, alltså ett adventsljus. Och detta är då doftljus. Och, vänta, de här doftar är olika. Vänta, det har inte jag märkt. Doftar alla olika? Jag tror att alla doftar olika. Jaha. Jag tror att alla, att det var liksom likadant. För det var två stycken som var... svarta doftljus, men jag tror att de ofta är olika. Ja, jag tror det. Det märkte jag nu. Och sen så fick man två stycken vita och alla de här doftar så himla gott. Och jag har faktiskt inte tänt någon av dem för att jag vill gärna spara dem och tända en i taget liksom. För jag tycker de doftar så himla gott. Just det, i den här kalendern så fick man väldigt mycket olika dofter. Man fick liksom någon med grön förpackning, någon med vit, någon med vita blommor. Röd, orange, guld, silver. Alltså man fick väldigt mycket olika dofter. Vilket jag tycker är ett väldigt stort plus. För då kan man liksom hitta sin egen doft. Men i alla fall, någonting som är alltså som jag alltid använder. Och det står att det är Miracle Wipes. Just det, titta mina söta naglar. Ett mot tomtar hade jag på julen. Men i alla fall, Miracle Wipes, alltså sminkborttagningsservett. Och detta är Aloe Vera. Och detta tar då bort makeup, alltså smink. Och detta är ett 10-pack och detta är så bra att ha. Både i liksom, men typ i väskan eller liksom här. Jag brukar alltid ha det i lådan här på skrivbordet. Det är alltid bra att ha när man sminkar sig. Sen så har jag även fått en soap bar, eller man fick med i den här. Och detta är en handtvål, kanske inte jätteroligt. Men inte jättetråkigt heller, det doftar. Väldigt gott. Alltså de här doftar så himla gott, de här grejerna. Men så ser det ut. Och så står det Rituals där. En tvål helt enkelt. Så ser det ut. Och just det, förpackningen ser ut. Så de, alltså de har, alltså Rituals har väldigt snygga förpackningar, måste jag säga. Sen så har jag fått en skrubbhandske. Och sen här har jag faktiskt väldigt länge velat ha. Jag vill gärna testa dem och jag tror att det kommer att vara bra när man sen skrubbar dem. Alltså detta är ett par skrubbhandskar för att liksom man ska skrubba kroppen. Ett par vita sådana. Sen så har jag fått någonting som jag tyckte var väldigt spännande. Och detta var en The Wonder Mask. Alltså det är en mask. Och då fick man med, ja, med själva masken. Ser ut så här. Och sen så fick man även med i samma lucka då en applikator till det. Och det här måste jag verkligen kolla upp mer, för att det här verkar väldigt spännande. Jag älskar masker. Så det här kommer bli väldigt roligt. Black mood står det. Väldigt roligt. Det är en face mask förresten. Glömde jag säga. Sen så har man fått någonting som alltid är behövligt också. Och det är en nagelfil. Väldigt fin. Älskar den här färgen. Och jättesnygg färg. Sen någonting som jag ville testa jättelänge. Och det är såna här små... Jag har väldigt mycket typ så här på MTS-videos. Alltså när man visar upp typ sitt skönhetsskräp. Så här ampuller. Och detta är Hydrating Ampoule Booster. Alltså detta är liksom, om man inte vet vad ampuller är, så är det liksom återfuktande
alltså återfuktande grejer, eller typ vätska då, i en liten flaska. Så att så ser den då ut. Och man fick två stycken sådana, alltså en i vardera lucka då. Och sån här vill jag testa väldigt länge, och det här liksom återfuktar jättemycket. Så det här skulle bli väldigt spännande att testa. Och de ser ut så här, väldigt fin förpackningar som har så fina packningar ut oss. Jag har inte testat så mycket därifrån, men det lilla jag testat älskar jag. Sen så har jag även fått en Pur Racing Facial Oil Glow, så det, alltså den här är väldigt glowig. Och den ser ut så här, det här är lite större flaska än de här ampullerna. Och detta är 5 ml och den ser ut så här. Och detta använder man inte bara för en gång, användning antar jag, utan för flera. Och så ser den ut. Oljor har, jag har faktiskt inte heller någon ansiktsolja, så det ska också bli väldigt spännande att använda. Sen så, vad ska vi ta? Vi tar den här. Detta fick man i lucka nummer 24. Just det, jag tar inte i ordning nu så att ni vet, utan liksom, jag plockar lite så jag känner det. Men detta är i alla fall en hand wash, alltså en handtvål i sån här pumpflaska. Och i min familj så använder mer sån här än sån här, utan jag använder bara såna. Så det här kommer bli också bli väldigt roligt, och den doftar jättegott. Så ser den ut. Och i samma line som den så fick man någonting som jag älskar, och det är en body mist. Som ser ut så här. För jag gillar inte så mycket att det är liksom, alltså, tunga produkter, typ som body lotions, body creams eller body butters och sådär. Jag tycker att det kan, vissa sådana produkter kan vara ganska tunga. Och väldigt, jag tycker det är väldigt kletigt liksom. Och därför tycker jag att det är perfekt att ha, alltså för sådana som mig som inte gillar så mycket klet och sånt. En body mist som man liksom sprayar, åker in fort men ändå återfuktar. Perfekt. Det kan jag verkligen ta och rekommendera. Jag har inte testat den här, men jag tycker verkligen om det. För jag har en annan body mist som jag faktiskt tagit slut på. Som kommer i en MTS-video snart. Men i alla fall den tycker jag är jätteroligt att testa. Ska använda den direkt efter, ja men ikväll tänker jag. För att jag vill jättetagga på att testa den verkligen. Sen så har jag fått Night Balm for the Hands. Alltså en natthandkräm skulle man kunna säga då. Alltså en nattbalsam. Hur ska man säga? Nattbalm. Ja men nattkräm för dina händer. Alltså en natthandkräm kan man säga. Och det här är en grön förpackning. Och doftar jättegott. Alltså de har så goda dofter. Alltså riktigt, jag visste inte att Rituals hade så goda dofter som detta. Men så här ser det i alla fall ut. Jag tycker verkligen sagt om att man får med så många olika dofter som man verkligen kan hitta en som passar en själv. Men i alla fall, detta är Rituals of D.O. Jag vet inte riktigt. Men i alla fall, en handkräm, alltid bra att ha. Sen så har jag fått två stycken grejer från samma liksom doft. Och då är det en Natural Dry Oil for Body and Hair. Alltså en olja för kroppen och för håret. Alltså en hår- och kroppsolja. Och sen så jag har faktiskt ingen olja. Jag har en hårolja men inte för kroppen. Så det ska bli väldigt roligt att testa. Och sen så också en vad står det? Harmonizing Foaming Shower Gel. Alltså en shower gel fast det är foaming. Alltså det är foam. Jag kan inte prata. Väldigt spännande. Jag har faktiskt testat en annan ifrån, fast en annan doft i sån här foaming shower gel. Och jag älskar den ifrån Rituals. Så det här ska bli väldigt roligt att testa. Och så allting känner jag att ska bli roligt att testa. Jag är så taggad på allting. Sen så är detta samma. Och detta är också samma line. Detta är sport, står det. Detta är shower foam. Alltså typ så som den här är, fast det är, detta är foaming shower gel. Och detta är bara shower foam. Jag vet inte vad som är skillnad faktiskt, men spännande. Och sen en ice shower gel. Det här ska bli också roligt. En is shower gel. Väldigt spännande. Jag tänker så här att den kommer vara jättekall. Men jag vet faktiskt inte. Som sagt, har jag inte testat så mycket, så detta ska bli så spännande. Detta är en softening rice scrub. Och fanns det något annat i den här doften? Eller kanske var... Nej, det är en annan doft. Och den ser ut så här. Doftar så gott. Jag tror att det är det här som är min favorit. Ja, det här tycker jag verkligen om, den här doften.
Så snyggt. Och detta är, jag ska anta att det är för... Jag är lite osäker om det är för... Alltså det är en softening price scrub. Och jag är lite osäker om det kommer vara för... Om det är för ansiktet eller om det är för kroppen eller sådär. Jag vet faktiskt inte. Ni får jättegärna ta och kommentera om ni vet. Men en scrub i alla fall. Om det är för kroppen så tycker jag jättebra, för jag behöver faktiskt en ny. Och om det är för ansiktet så vill jag gärna testa mer ansiktsskrubbar. Ansiktsskrubbar. Ja. I alla fall. Nästa är ifrån Buddha Belly Body Cream. Och detta är då en kollektion med Buddha. Eller man ska, alltså det är själva Happy Buddha står det. Att det är doften. Eller kollektionen kanske det är då. Och detta är i alla fall en body cream. Och som sagt, jag tycker jättemycket om body creams. Men jag gillar body mist mer, för att jag tycker att de är lättare på. Men jag hoppas att det är ganska lätt body cream. Men väldigt bra att ha. Ja, alltså jag har så mycket body lotions, body creams och sådana där. Så jag behöver inget mer. Men jag har faktiskt inte testat någon ifrån. Eller jo, har jag. En i den här doften. Och den älskar jag. Så jag hoppas att den i den här doften är lika bra som den som jag testat. Sen så har jag fått något väldigt spännande i en guldig förpackning. Och detta är en guldig förpackning då. Inte en guldig. Och detta är black soap. Och jag vet faktiskt inte om detta är för... For your skin. Står det. Och då vet jag inte om det är för ansiktet då. Eller om det är för henne. Men jag tror att det kan vara för ansiktet. För det står bara for your skin. Men väldigt cool förpackning i alla fall. Och så där ser den ut. Och sen det sista. Jag tror att det var just det sista som jag fick i den här kalendern. Och detta är en... en cleansing foam. Smooth cleansing foam. Alltså en rengöring. Och detta står att den är en mild sådan. Väldigt spännande. Det är alltid bra att testa nya liksom sminkborttagningar och liksom för att rengöra ansiktet. Så man kan hitta den som verkligen passar en själv. Jag har hur mycket sådana, alltså sminkborttagningar som helst. Men det är alltid roligt att testa nya. Så att detta var helt enkelt allting man fick i den här kalendern. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här videon. Och nu innan jag ska avsluta tänker jag att jag ska säga vad jag är mest taggad på. För nu har jag sagt att jag är taggad om på alla grejer. Kanske lite större att jag upprepar mig bara, åh, det här är taggad, det här är taggad på. Men det jag är mest taggad på, men det är för att jag faktiskt är taggad på allting. Men det jag är mest taggad på, det här är väldigt, alltså det ser väldigt, den här black soap. Det ser väldigt spännande ut. Så den är jag lite taggad på, men jag måste kolla upp vad det är först. Om det är liksom för händerna eller om det är för ansiktet eller... For skin står det ju. Ja, jag får kolla upp den i alla fall. Men den ser väldigt spännande ut. Men någonting jag är väldigt taggad på. Det är ju de här foaming shower gels. De tycker jag alltid är roligt. Och den här ice shower gel. Den, jag hoppas att den är som typ, alltså typ iskall. Det hade varit jättekult. Och då såklart den här. Men, alltså jag är taggad på typ allt. Rice scrub är rolig. Oil är rolig. Alltså för ansiktet och för... Nu ska jag för kroppen och för håret. Men någonting som jag är extra taggad på. Jag tror att det är det jag är mest taggad på allting. Det är ju de här återfuktande ampullerna. Och den här oljan. Facial oil. Så jag tror att det är de som jag är mest taggad på allting. Och det är liksom de minsta grejerna. Men jag tror faktiskt att det är de som jag är mest taggad på. Men i alla fall, jag hoppas verkligen att ni har gillat den här videon. Och glöm som sagt inte att prenumerera på kanalen så att ni inte missar någonting. Och som sagt, om vi når 2000 prenumeranter innan året är slut så kommer jag göra en jättestor giveaway. Så missa inte det nu. Men i alla fall, om ni gillar videon, tumma upp, skriv kommentaren och glöm inte att prenumerera. Så blir jag jätteglad. Syns i nästa video. Hejdå!